I den här videon så ska vi titta lite på trafiken på jorden och när ni tänker på trafik tänker ni nästan alltid bara på bilar, kanske ibland på tåg och flygplan, kanske också på fartyg då ni har varit på olika kryssningar och kryssningsresor. Nu är det ju som så att trafik är mycket mera. Nu är det som så att det är inte bara människor som kan röra sig från plats A till plats B, utan det är ju också varor, det är också information via datatrafiknät som rör sig på olika sätt. Godstrafiken, alltså varutransporterna, är absolut den största trafikformen på jorden. Och den här bilden så ser man inkommande och avgående flyg, alltså flygtrafiken på jorden. Då hittar man snabbt så kallade knutpunkter för trafiken och de ligger ju som ni ser här i Mellaneuropa, i Nordamerika. Det är absolut de viktigaste knutpunkterna för då trafiken och så har vi också i Asien, i Kina, har vi knutpunkter. Och ni ser att periferin på jorden, alltså de andekumena områdena här och fattiga länderna har betydligt mindre trafik. Och om ni då ser på den här flygtrafikkartan så skulle det ju vara ganska roligt om ni skulle sätta ut några flygplatser här på den här kartan och kanske till och med hitta Heathrow, Gatwick och de här andra flygplatserna. Och till exempel Amsterdamsflygplatsen, otroligt livligt trafikerad flygplats. Trafik betyder alltså transport av människor, det kallas persontrafik, produkter, godstrafik och information, datatrafik via olika trafiknät. Och om ni någon gång då tror att trafikstockningarna är illa på ring 1 när ni ska hem från någon hobby eller era föräldrar hem från jobbet, så då ska ni se på den här bilden där vi har en 40-tal filer och människor köar här i de här bilarna i timtal, till och med i dagar ibland i värsta fall för att komma dit de ska. Och det här är ett problem med trafiken, det är att när det ökar mängden människor på jorden ökar ju också trafiken och det ökar också utsläppen och då olyckorna och då trafikstockningarnas mängd. Industrialiseringen har ju lett till att trafiknäten har måste byggas ut för att transportera både människor och varor effektivare. Och moderna tidens det här datanät och datanäts beroende är ju någonting som har gjort att också kriminaliteten gällande datanät och dataintrång, datasäkerheten har ju då helt dykt upp på tapeten på ett annat sätt. Och industrialiseringen medförde sig då ångmaskinen som då revolutionerade transporterna genom ångtågen och ångfartygen över de stora oceanerna. Kolonialismen ser man då ännu i de här fattiga länderna i Afrika, så ser man att de här enkla trafiknäten då med en järnväg från till exempel en gruva ut till kusten, så det är den här vanliga formen då i de här fattiga länderna ännu, men sen när man ser i de här rika länderna, rika norr, här har du knutpunkterna i Centraleuropa, då ser ni hur tätt det här nätet, järnvägsnätet är i Europa jämfört med Afrika. Så här ser man också utvecklingsgraden otroligt mycket genom att analysera vägnätets struktur. Och när ni ser på de här bilderna så skulle jag gärna vilja att ni kan sätta ut de här stora städerna som ni ser här i de här svarta klumparna. Det är alltså knutpunkterna för trafiken. Man försöker alltid planera de här trafiknäten så att stora orter förenas med varandra och sedan efter det först så förenas de här små centrum med varandra och till sist kommer byarna och kommunerna med i bilden. Så det är från storstad till storstad. De bästa vägarna går alltid från stora städer till varandra och de där sämre, mindre vägarna löper ut till de här små periferierna. Och när man talar om trafik så måste man också kunna ett ord som heter pendling. Och pendlingen betyder alltså resa till och från sin arbetsplats. Så man pendlar antingen med bil, tåg, man kan pendla med cykel också till sitt jobb. Det finns också människor som bor i södra Finland, till exempel Helsingfors, som pendlar dagligen till Tallinn för att arbeta. Persontrafik. Nå, om vi nu börjar med transporten av människor på jorden så kan vi ta då till exempel då flyg, tåg och fartyg. Det är den effektivaste och snabbaste möjligaste sättet att flytta människor är nog flyg. Flyg är snabbt och tryggt. Det dör inte många människor per år i flygolyckor. Tyvärr har flygtransporten otroliga mängder utsläpp av koldioxid som då påverkar klimatuppvärmningen.
Och nu är det ju som så att själva flygresan är otroligt snabb, men transporten till och från flygplatsen är ofta ytterst tidskrävande, säkerhetskontrollerna är otroligt tidskrävande, bagageincheckning och utcheckning är otroligt tidskrävande. Så flygresor i sig är inte, man tänker så här alltid att visst, det tar en timme att flyga till Stockholm, men transporten till flygplatsen och från flygplatsen är otroligt tidskrävande. Man har byggt vägnätverket och tågnätverket på det sättet att från Helsingfors centrum så går det raka linjer direkt till flygplatsen så att folk ska kunna pendla med kollektivtrafiken lätt till flygstationen. Fartyg däremot, det är en ganska långsam transportform av människor, den är trygg och relativt förmånlig trafikform. Tyvärr är först de här stora lyxkryssarna otroligt destruktiva med tanke på botten i Östersjön och i stora oceanerna. Östersjön, speciellt för Östersjön, är så grunt och därför blir det bottenstörning. Det betyder att de här enorma propellrarna driver och helt enkelt rör om bottensedimentet så att bottenlevande små evertebrata inte kan leva ostört. Transporten till och från hamnen liksom med flygplatsen är otroligt trög och ni vet ju att när fartygen lägger till exempel vid Skatudden i södra hamnen så leder det till att när man ska ut från parkeringsområdena så kan det ta en timme för att komma ut därifrån. Så det är trögt den här transporten till och från och själva transporten genom då skepp är otroligt långsam också. Den är också miljöförstörande. Nå, om vi tar spårvägstrafiken så finns det en massa sådana skämt på nätet, för ni vet ju alla att VR under vintern speciellt så är den ganska väderberoende. Blir det en hård snöstorm med hård köld och mycket snö så leder det till att tågen ställs in, tågen är försenade och folk kan inte pendla till och från sitt arbete. Tyvärr så finns det inte något sånt inom arbetsvärlden att man får vara frånvarande från jobbet på grund av att tåget bara inte kom, utan då måste man helt enkelt, man är skyldig att hitta på alternativa sätt att ta sig till arbete. Och bilen brukar ju oftast fungera, om man inte har ett gammalt skrot förstås, som inte funkar alltid när man behöver det. Spårvägstrafiken är ytterst trygg, den är ekologisk för den går ofta på el och den är snabb, avbrott vid oväder och olyckor som jag berättade. Och ni vet ju ett ganska tragikomiskt fall som gäller spårtrafiken, här har ni Länsimetro, alltså Västmetrons utbyggande och ni vet ju att Västmetron borde ha öppnat redan men den tar bara längre och längre och längre. Metron är otroligt effektiv form av trafik av människor, alltså gods, det här är transportering av människor på grund av att den tar ingen plats egentligen ovanför markytan, bara under marken mestadels. Vägtrafiken, biltrafiken vet ni ju alla att är olycksdrabbad, det är absolut den farligaste formen av transport av människor. Den är otroligt nedsmutsande och det är otroligt dyrt att äga en bil. Bilen sjunker i värde, bilen ska servas och bilen har dyra skatter och försäkringar. Och därför borde man ju helt enkelt satsa mer på kollektivtrafiken och det här laga mer hållplatser. Och nu är det som så att en människa som äger en lägenhet i Helsingfors så planerar man en hållplats utanför det höghusets dörr så jublar den här bostadsägaren på grund av att hållplatser nära en bostad höjer bostädernas pris markant. Och här ser ni hur det här infrastrukturen, vägnätverket kan vara otroligt invecklat utbyggt i de här stora metropolerna i Asien och Nordamerika. Lätta trafiken, många pendlar ju till och från arbetsplatsen med cyklar och Helsingfors har man de här stadscyklarna som man får hyra med stadstrafikkortet och lämna tillbaka sedan till en annan så här trafikställning och på det här sättet så är det ett otroligt miljövänligt och också hälsosamt sätt för att hålla då folkhälsan hög och också spara på miljön. Godstrafiken, alltså transporten av råvaror, halvfabrikat och färdiga produkter, den går antingen i luften, på spårvägen, på landsvägen eller då på havet. Och vilken av de här transportformerna man använder beror på godsets storlek, vikt och leveransens brådska. Tunga varor transporteras alltid med tåg och fartyg i sådana här stora containrar. Lätta varor och elektronik transporteras med flyg och lastbil. Gasformiga och flytande produkter transporteras i rör, till exempel då den här naturgasen.
Datatrafiken betyder att ljud, bilder och text överförs informationsnät, och det här är dagens nya absolut största hot. Hackers försöker hela tiden förstöra och störa datatrafiken, och ni vet ju alla att banköverföringar till exempel går enligt, längs med datanätverk, och nätbutiker är dagens melodi, och nätbutikerna tar över en stor del av världshandeln. Det här har både positiva och negativa aspekter. Flygtrafiken ökar, ni vet ju alla att de här produkterna man beställer från Kina, till exempel Wish och AliExpress och de här andra, Amazon, eBay, så de kommer via flyg då med flygtrafik, och det här kolavtrycket är enormt stort. Så när ni beställer ett litet armband från Kina, så kolavtrycket på det här armbandet är helt ofantligt. Och nätbutikerna är på det sättet lite, ska vi säga så här, diskutabla. För människorna som jobbar på de här nätbutikerna i Kina, de jobbar ofta under helt omänskliga förhållanden. De här människorna sover i fabriken, de har ingen fritid, inget eget liv, och då när de här stora nätbutikerna har kampanjer som till exempel 11.11, den här försäljningen som de stora nätbutiker som AliExpress och Wish sysslar med, så under detta där har ni då AliExpress ägare Alibaba Group, han är en av världens rikaste män, han förtjänar enormt mycket medan hans arbetare jobbar i postningscentraler med usel lön, sover på parkeringsplatsen i så här stora tält och sängar under bar himmel. Och det här, det är ju verkligen någonting som man kan fundera på, att är det här nu positivt eller negativt? Dessutom så brukar man diskutera att folk borde börja distansarbeta mer, det vill säga arbeta hemifrån vid datorn, för behöver man alltid fysiskt vara på plats för att sköta en arbetsuppgift, och det har ju både fördelar och nackdelar. Fördelar är den att transportutsläppen minskar, nackdelarna är den att det blir svårare att skilja mellan arbete och fritid när man jobbar hemifrån. Nätberoende är också en ganska stor grej, att vissa personer blir allvarligt nätberoende, och fattiga länders analfabetism ett stort hinder för att internet ska sprida sig i dessa länder. Problemen då med trafiken har redan gått igenom. Trafikolyckor, vi har biltrafiken, absolut den mest olycksdrabbade. Och ni vet ju alla att 70% av koldioxidutsläppen kommer från el- och transportkällor. Och fartyg kan gå på grund här i Costa Concordia som då får på grund av ett helt en idiotisk orsak när kaptenen ville hedra sin en arbetare och köra nära kusten, och så gick den då på grund. Dessutom så bildar det ju en massa buller, och man måste bygga bullervallar längs med motorvägen här, Lahtis motorväg. Och här ser ni ett annat problem, det är smog i de stora storstäderna, till exempel metropolerna i Asien. Och här ser ni var stadsluften är extremt dålig på jorden, och det är just på grund av trafiken. Så ni ska alltså veta vad trafiken är. Ni ska veta att trafiken indelas i persontrafik, godstrafik och datatrafik. Persontrafiken kan ske per flyg. Fördelar och nackdelar, två fördelar och två nackdelar ska ni kunna. Per färd, fartyg, två fördelar och två nackdelar. Ni ska kunna spårvägstrafikens två fördelar och två nackdelar. Och så ska ni kunna vägtrafikens två fördelar och två nackdelar. Och lätta trafiken likväl. Sen ska ni veta att godstrafiken, vilken transportform man väljer, beror på varans vikt och brådska på transporten. Ni ska veta att datatrafiken är dagens melodi, och ni ska kunna två hotbilder, två fördelar. Varför datatrafiken egentligen, det är ganska skrämmande, för hela världen går ju enligt el- och databeroende. Och om det blir elavbrott så vet ni själva hur handikappad man blir. Man kan inte köta någonting. Om internet faller kan man inte köta sina räkningar. Man kan inte ta reda på någonting. Man lever mitt i allt som på den mörka medeltiden känns det som. Fast man klarar sig helt hur bra som helst på 70-80-talet utan internet. Men vi har blivit så otroligt vana med att man alltid har internet. Kan kolla allt man behöver veta på internet. Man kan gå och ta ut pengar som går genom dataöverföring. Så vi har nog gjort oss ganska beroende av det här internet, och det vet ju också de här hackers som kan hacka data, de här nätverken, och förstöra för många människor. Det kan ni läsa lite mer på om ni vill. Det var trafiken, och till nästa ska vi lite fortsätta på trafiken i nästa video, och då talar om turism, hållbar turism, ansvarsfull turism, fördelar och nackdelar med turism för både turisten själv och orten dit turisten far. Tack för mig!